Hej, Niklas här på Racketspecialisten. Vi befinner oss i paddelhallen där vi idag har fått äran att provspela Nocks nya ML10-serie. ML10 står ju då för argentinaren Miguel Lamperti som är en riktig legendar på World Padel-touren och spelar vidare än idag då, och är väldigt duktig. Det är lite olika racketar här som jag har testat. Jag tänker att vi går lite från toppracketerna och jobbar oss lite ner prismässigt i segmentet då. Men det är totalt sett 6 stycken racketar där vi börjar kika lite på ML10 Shotgun. Det här är paddelracket som kommer med en diamantform. Man jobbar med en topptung balans och en vikt på 360-375 gram. Det här är då ett racket som också är uppbyggt av, man jobbar med 12 000 kolfibertrådar i själva träffytan. Och sen så jobbar man med en lite mjukare HR3-core-kärnan. Som då är lite mjukare kärna som är lite mer komfort och känsla helt enkelt. Vad man har mer så har man ABS-systemet som är då ett vibrationssystem som ligger på vardera sida utav racketramen. Som då du träffar bollen reducerar lite vibrationerna när de kommer ner mot handtaget, vilket gör det lite mer skonsamt och skönare träffkänsla. Vi har också lite form av struktur på den i form av lite mönstring som ger lite extra bett i bollen. Till exempel om du ska kicka eller slå en lite slicead volley så kommer du få lite mer effekt helt enkelt. Kollar vi lite på hur det här beter sig i banan då. Det här är ett racket som verkligen vänder sig till dig som är lite mer offensiv paddelspelare. Som vet mer att du klarar av ett 12K-racket som då är lite styvare. Det gör att kommer du fel till bollen så kommer den inte riktigt att svara helt klockrent och du kommer känna av lite vibrationer i armen. Så det gör ju att det kanske inte är ett racket för dig som är helt ny utan har kommit lite längre i din paddel och vet mer att du tycker att det är skönt med de här lite styvare racketvalen. Där är då ett racket som jag verkligen tycker har sin fördel i offensiven och passar dig som verkligen vill avgöra poängen. I defensiven kommer du få jobba väldigt mycket själv. Kommer du fel så kommer du känna av att det blir lite stummare och inte allt för skön träffkänsla. Så det kan vara lite problem. Så att för den offensiva spelaren som också har kommit lite längre i sin paddel så kan Shotgun vara ett väldigt, väldigt bra racketval. Kollar vi på nästa modell så har vi ML10 Bahia. Bahia står då för den stad som Miguel Lamperti föddes i, så en liten hyllning till honom i Argentina. Så lite kul extra information om namnet Bahia. Det här är ett racket som kommer med en droppform, man jobbar med en medelbalans. Och kollar man på slagytan så är den då byggd av 12K, samma där då, kolfiber. Vikten är på 360-375 gram. Och man jobbar här med 100% kolfiber i ramen och även här en lite mjukare HR3-kärnan inuti. Även den här då kommer med vibrationssystemen inbyggt. Man har en brygga här som ska göra att den blir lite mer solid, lite mer starkare även om det kommer fel till bollen. Och den har också då den här lilla mönstringen på som gör att du greppar bollen lite bättre. Kollar vi lite på skillnaden på den här då jämfört med Shotgun-modellen så är det helt klart att den blir lite mer allround. Du kommer få lite mer känsla, precision i dina lobbar, i chiquitan, i lite mer droppspelet där du ska toucha bollen lite fint. Så kommer du få bättre kontroll och känsla med det här racket. Men det gör också att du inte riktigt får samma svar då du väl trycker på i en offensiv smash. Så med det sagt, ett racket som vänder sig till dig som är lite mer, har kommit lite längre in i paddel. Samma sak här, även om den är lite snällare, lite större sweet spot så tycker jag ändå att den är ganska styv. Så att du ska vara en ganska duktig motionär som man kommer lite längre, eller en tävlingsspelare som vet mer att du vill ha lite mer allround-racket som svarar väldigt fint både i defensiven och i offensiven utan att ha någon egentligen högsta styrka om man säger så då. Kikar vidare lite så har vi det nya ML10 Pro Cap Luxury. Där är den modellen som Miguel Lamperti faktiskt spelar med. Och Nocks har gått ut med det att de racketarna som man ser att de håller i på touren är också racketar som säljs av oss på Racketspecialisten och andra återförsäljare. Så ingen skillnad jag tänker på deras racketar mot de som ni konsumenter köper utan exakt identiska. Där är det ett racket som kommer med en rund utformning. Man jobbar med en topplätt balans på racket. Och man har byggt upp det med 100% kolfiber i ramen. Men man jobbar här med 3K silver som det kallas i slagytan. Och en HR3-core, den här mjukare kärnan inuti. Det här 3K silver är då i största del glasfiber i slagytan, men man har också lagt in lite kolfiber för att göra en lite styvare jämfört med de andra glasfiberrakterna där ute på marknaden. Kollar vi vidare så har ju den även då antivibrationssystemet inbyggt. Även här jobbar vi med en ganska påkostad brygga i racket för att göra den lite mer solid och starkare på så sätt då. Kikar vi lite på den här betes på banan. Det är ett racket som vänder sig till en extremt bred målgrupp. Den är ju väldigt mjuk, väldigt skonsam. Just med tanke på den mjuka kärnan inuti, den runda formen, vilket gör att sweet spoten blir då väldigt stor. Så även om det kommer lite fel så kommer du känna att du får en skön och behaglig träffkänsla.
Den runda utformningen, topplätta balansen, gör ju dock att du inte får så mycket tyngd i ditt offensiva spel. Så jag skulle säga vänder sig mer till kanske forehandspelaren som trivs mer med att manövrera ut motståndaren, bygger mer på sin defensiv, kanske sin touch i spelet, mer än att vara den som trycker på väldigt mycket. Det är också ett racket som jag verkligen kan rekommendera till dig som kanske har lite problem med armen, som vill ha lite mer skonsammare racketval. Så mycket kontroll, precision och framförallt väldigt skonsamt och trevligt racket. Med det sagt kan det vara allt ifrån en totalt nybörjare till en avancerad spelare som vill ha ett snällare racketval med mycket fokus på kontroll och precision. Med jättetrevligt racket, tycker också att de har lyckats väldigt fint med designen på den här nya modellen då. Kikar vidare så har vi den klassiska ML10 Pro Cup som sett likadant ut i många år. Det här är ett racket som Miguel Lamperti tidigare spelade med. Man har ju då på den här modellen som jag precis visade, ser vi lite skillnader på att den här till exempel inte har den här bryggan i för att göra den lite mer stabil. Och den jobbar inte heller med AVS, det här dämpningssystemet på sidorna. Så lite enklare modell kan man väl säga att det här blir. Jag tycker dock att lite hur den här känns att spela med så är det ett racket som likväl ger mycket kontroll. Det är samma spec i övrigt, rund, topplätt. Vi jobbar även här med 3K silver och en mjuk kärna inuti. Men just då att du inte har den här bryggan så blir den ännu lite mjukare tycker jag. Jag tycker att det gör att du får nästan lite mer komfort. Även om vi inte har det här vibrationssystemet så tycker jag att den här känns ännu lite mjukare, ännu snällare mot dig. Så det här är verkligen ett racket som, är du helt ny på paddel så är det verkligen en bästsäljare som jag absolut kan rekommendera. Och även här då, är du en bättre spelare som är ute efter mycket kontroll, precision men inte kanske vill gå upp på de här kolfiberakterna som är lite taskiga mot armen, så tror jag absolut att ML10 Pro Cup kan vara en jättebra val. Jag kan nämna också att den här kommer även i en Black Edition kallad och den kommer också i en så kallad silvervariant som kan också heta Silver Pink då, för den har lite rosa influenser i sig istället för det röda. Med jättetrevligt racket, mycket kontroll, väldigt lättspelat. Kan också nämna då att i den här serien så har vi då ML10 Pro Cup Rough Surface kallat. Enda skillnaden egentligen på den här och den jag precis pratade om är att vi här jobbar med en sandpappersstruktur på. Medan de två tidigare ML10 Pro Cup-rakterna är då med lite slät slagyta på. Men här har vi då sandpapperytan för att ge då lite extra touch på bollen och på så sätt lite extra effekt. Framförallt om du slicear en volley till exempel så kommer inte bollen studsa upp lika mycket och går det för en kickad smash så kommer du få lite mer rotation på bollen. Så jättetrevligt racketval för dig som gillar struktur. Jag kan också nämna ett racket som jag absolut tycker är värt att påpeka. Det är ett racket som heter Limitless Control som helt ärligt av de här modellerna har varit vår absolut bästa sålda och ett av våra absolut bäst sålda totalt sett också på rackspecialisten senaste året. Det här är ett racket som kommer med en rund utformning, topplätt balans och vi ser på molden på den, alltså själva formen på den ser ut så är den väldigt lik ML10 Pro Cup-racket. Lite skillnad på det här är att vi här har en form av struktur men det är mer en mönstring. Kollar vi någonting på den här modellen för 2022 så har vi också Black Eva Foam i den här. Som då är en lite styvare typ av foam jämfört med de andra ML10-racketerna. Och för dig som kanske har spelat med Limitless tidigare så skillnaden är att den här blir lite styvare, lite stummare. Vad det gör är att då du trycker på ditt offensiva spel så kommer den att svara lite bättre och du kommer få lite mer kraft och fart. Det är klart att sweetspoten blir något mindre då racket i sin helhet blir lite stummare. Men jag tycker inte alls att det är en jättestor skillnad så att verkligen ett förlåtande, trevligt kontrollracket som vänder sig till allt från nybörjare till de här avancerade som vill ha ett lite snällare racket. Men då fördelen jämfört med de andra tycker jag då, med det lite styvare foamet inuti, att den även svarar lite bättre i det offensiva spelet. Där de andra är lite mer verkligen fokuserade på endast kontroll enligt mitt tycke då. Så jätteintressant racket, med den nya uppdateringen med Black Eva Foam inuti. Och som sagt var, jättepopulär modell hos oss på racketspecialisten. Jag var inte den enda som provspelade ML10-rakterna här idag, utan Emil är den som kommer prata om sitt favoritracket utav de här rakterna jag nämnt nu. Så jag gör som så, jag slänger över ordet till honom och hör lite vad han tyckte utav de modellerna. Tack för mig. Tack Niklas för den genomgången. Emil heter jag och jag har också testspelat de här modellerna vi har pratat om idag. Och av de modellerna vi testade så tyckte jag bäst om Nox Limitless Control faktiskt. Som Niklas var inne på så är den ju uppbyggd med en rund form och låg balans. Så väldigt kontrollinriktat racket som namnet antyder. Och den har ju den här nya Black Eva Foamen som gör att den är lite styvare helt enkelt. Så många glasfiberracket har jag testat på marknaden. Så tycker jag att man får bättre respons i den här helt enkelt. Så att den upplevs lite hårdare och du får lite mer tryck i de offensiva slagen helt enkelt.
Samtidigt som den har den här lite strukturen, vilket gör att du får lite bett i sliceade volleys och så. Och just den här 3K silver glasfibern gör att den upplevs lite hårdare helt enkelt. Så att den här gillade jag väldigt mycket. Alla de här rakterna vi testade idag finns att köpa hos oss på Racketspecialisten, och har ni några funderingar om vilket som skulle passa just er bäst så tveka inte av till oss. Mycket nöje!